Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalender. Och det här är en helt ny för 2022. Det här är nämligen Meds, alltså apoteket Meds, deras adventskalender. Den är rosa, precis som mycket från Meds. Och jag är så taggad, jag har fått den här hemskickad utav Meds. Och i, oh, det är så små pungar i. Oh, det är så små pungar med dragkedjor. Okej, okay. Oh, so exciting. Jag har fått den här utav Meds. Och I'm very excited. Ni kommer få den här lite tidigare tror jag än när Meds släpper den. Jag lämnar en reklamlänk till Meds nere i kommentarsfältet. Nej. Ja, det kan jag också göra, men i beskrivningen menar jag. Så om ni är sugna på att handla den här så kan ni använda min reklamlänk. Jag är mycket tacksam för det, men den borde släppas vilken dag som helst. Så det är jag skittaggad på. Alltså den här är så fin. Jag älskar det rosa. Jag kan också säga det, alltså Meds brukar ha väldigt mycket bra kampanjer, väldigt mycket bra så här lådor, alltså skitsamma, Meds, jag tycker jättemycket om Meds. Är det någon gång jag handlar från apoteken på nätet och inte i butik, då är det ju absolut oftast på Meds. Så jag är skittaggad och supertacksam att jag fick hem den här innan den ens lanserades, så vi kan avgöra tillsammans om den är någonting att ha. Innan vi öppnar första luckan. Hej, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag har öppnat typ 80 adventskalendrar nu i år, vilket är helt sinnessjukt många. Och jag hoppas att ni har tyckt om dem hittills. Jag kommer öppna fler tills de inte finns, tills det inte finns fler att öppna liksom. Men det börjar tunnas ut lite grann nu. Det är inte över än, men det börjar tunnas ut. Så, men glöm inte bort att prenumerera, för resten av året så gör jag asskön skönhetscontent. Skönhetscontent, fattar ni? Nej, men alltså, jag är så rolig. Så följ mig. Jag bara skojar. Men jag är rolig. Så, låt oss öppna. Jag tror att vi får lägga den här ner då. För att det är som små pungar. Okej, de här är jättegulliga. Oj. Ingen ordning. Det har nog varit ordning. Det är lite ordning. Okej, vi börjar här bort. Okej, de är i ordning. Fan vad jag gnäller. Okej, varje då har en sån här liten necessär. Pung. I första då. Vad älskar jag mest av allt i hela världen? Aha, Embryolis Late Cream Concentrate. Det här är 30 millan. Men alltså, oh my god. Jag är så taggad på det här, jag tror att den här kommer att se jävla bra. Jag vet tyvärr inte vad den kostar förresten. Jag vet inte heller värdet. Men jag lämnar reklamlänken nedanför och det, alltså, jag tror att det kommer att vara bra. Alltså det här är alltså 30 mil, vilket är en fantastiskt bra storlek. För att den stora tar forever att göra slut på. Det här är en multiprodukt. Det som flest människor använder den till är typ som en primer under makeup eller som en dagkräm. Och det här är en makeupartist goodie som makeupartister har använt sedan tidernas begynnelse typ. Med andra ord, sedan det. Och den här är skitgammal, alltså, eller inte den här obviously, men produktkategorin är skitgammal. Det är en fantastisk återfuktande produkt for all skin types. Det går att använda som en moisturizing mask, som en primer, som en moisturizer, torrfläckar på kroppen. Älskar allting med det här att göra. Så jävla roligt att vi får Embryolis Late Cream Concentrate. Makes me very, very happy. Lucka nummer två då. Okej, jag gillar verkligen de här små pungarna, hörni. Åh, älskar ju Bioderma. Alltså, är det någons micellärvatten som jag använder? Det finns några till som är bra, men det är Bioderma som är liksom the boo. Jag brukar använda den blåa som är lite mer för känsliga ögon. Men den här är ju också jättebra. Det här är liksom the OG micellärvatten som är fantastisk. Borde ni... Eller alltså, är ni sugna på ett micellärvatten, då är det Bioderma ni ska gå till. Den här är ändå en bra storlek, tänkte. Och den här går ju också bara då att skruva av och fylla på liksom. Så, om man reser och sådär. 100 mil, okej. So exciting, hörni. Kommer, och det är två saker här. Då gissar jag på att det är shampoo och balsam. Men är det så att Meds kommer nu och bara gör årets kalender, alltså då blir jag så glad. Men som sagt, jag lämnar en länk här nere så att om ni är sugna på att handla, glöm inte bort att använda min reklamlänk. Glöm inte bort att majoriteten av de här 80 kalendrarna som jag har öppnat har jag ju betalat för själv, även om jag fått den här ifrån Meds. Så jag uppskattar verkligen om ni tar er tiden att uppskattar verkligen om ni tar er tiden att gå via min reklamlänk när ni handlar. Jag kommer också länka den på Instagram story när den finns att köpa. Det här är Ida Varg, deras mini eller travel size shampoo balsam. Älskar när shampoo balsam kommer i en och samma lucka. Det värsta som finns är att få bara shampoo eller bara balsam. Och det här är så roligt. Jag tycker väldigt mycket om Ida Varg.
just schampon och balsamen är inte mina favoriter. Hårmaskarna och jättemycket från Lavar Beauty är jättebra. Med det sagt så har jag inte testat just de här Everyday Shampoo. Jag vill veta vad den här doftar. Älskar storleken på de här. Oj vad gott den luktar. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Förlåt vad det som låter. Min fläkt ballar ur där borta. Vad är det för lilla kartongen eller? Kanske. Jag har inte testat just de här, men jag älskar förpackningarna. Och det här är ju ljuvligt att fylla på. Så roligt att de har skaffat sig minis här. Lucka nummer 4. Scalp brush. Ha! Okej. Okay. It's a guessing game and I'm good at it. Det här är från märket By Barb. Och det här är... Jag ska inte prata medan jag prasslar, ni blir vansinniga. För det första så är det en sån här som du kan hänga i duschen då. Tanken är att man håller den så här och så jag kan visa på huden liksom. Så masserar man i hårbotten, antingen med shampoo eller för att få ner typ tonic och sånt. Väldigt populärt skalpverktyg. Love it. Jag har en sån, inte just exakt den här, men jag har en liknande produkt i min duscheluring. Lucka nummer 5, alltså jag är så taggad. Jag hade inga förväntningar och nu har jag så höga. Åh, boobs. Ni vet att jag älskar Dermalogica. Det här är en av deras nyaste släpp. Jag har pratat om den en hel del. Ett av deras nyaste släpp. Och det här är alltså deras Daily Milk Foliant. De har ju Microfoliant Daily som är lite hårdare. Det här är en väldigt, väldigt mjuk exfoliering. Det är en lugnande, havrebaserad puderexfoliering. Och ni tänker, jävla vad liten. Men alltså fullstorleken är typ så här stor. Och den jäveln, om ni använder den... jag hade kanske inte riktigt använt den varje dag, men jag tror att den här klarar av att göra det varje dag. Alltså då hade jag kunnat använda den i 2 års tid, tror jag. Gissar jag. Min tuttar håller på att åka ner. Jag vet inte om jag tycker det är så bra mid presentation så att säga. Men alltså den här är så himla trevlig. Jag har typ ersatt min Dilo Microfoliant med den här helt. Och den här är så dryg. So I am very excited. Okej. Bara roliga saker hittills. Jävlar meds. Okej. 6. Vad är det här? I lucka nummer 6 så är det La Roche-Posay. Say it with me now. Hur mycket älskar vi La Roche-Posay? Ja, many. Det här är deras återfuktande kräm. Det är deras Tolerin. Ja, Derma Allard. Jag kan inte... Jag kan inte franska, men jag vänder på den så står det på engelska. Det är i alla fall deras Daily Repair Eye Moisturizer. Och den här är inte i full storlek, men det är 20 ml alltså. Den här ställs i en större, men 20 ml ögonkräm kommer ju också räcka er tills tidernas... Tills... Jag ska komma på en bra... Tills helvetet fryser till is. Jag ska börja skriva upp såna här... Du vet, talesätt. För det finns ju ingenting som är så roligt som när ni blir arga för att jag säger saker fel. Min favorit är ju att jag alltid ändrar på att jag skulle dö på en kulle. Alltså, I would die on a hill på svenska. Det är ju det roligaste. För att ni blir så arga för att jag ändrar mig varje gång hur jag säger och så. Och det är så roligt. Den här är, jag älskar La Roche-Posay. Det är ett sjukt trevligt märke. Prisvärt. Det finns en anledning till varför cirka alla hudterapeuter i hela, eller dermatologer i hela världen rekommenderar det liksom. Seven. I don't know what you are, toothpaste. Nej. Åh, ifrån svenska märket Verso så har vi deras Hydration Serum. Och det här är deras Hydration Serum, återfuktande serum med niacinamid i sig. Och... skitbra. Jag tycker jättemycket om Verso. Jag tycker att de har fantastiskt hög kvalitet. Jätteroligt med ett svenskt märke. Jag tror också att de är gjorda i Sverige, eller? Ja. Developed och produced in Svesia. La Svesia. Kul! Hej. Nu är den raden slut då, eller? Åh nej. Nu måste vi börja leta 7. Har de åkt in här uppe, eller? 8, 9, 25! Det är 25 stycken i. Okej. 8... 9, 10 och 11 ligger här. Okej, nu ska vi se. Jag ska fixa systemet. Nu kör vi. Lucka nummer 8. Det är något. Jag vet inte. Ja, det är något såklart. Nej! Okej, vad har jag på mig på ögonen? Alltså,
precis nu, titta på den här fransen. Vad har jag på mig? Nova frans härifrån The Pen. My goodness, om ni har varit med här ett tag. Alltså, jag skojar inte. De är på mitt öga as we speak. Det här är antagligen lätt mitt mest omköpta fransar, kanske mina mest använda fransar of all time. Jag älskar dessa, de är så fina. Hade jag fått välja så hade jag döpt om de här till Maggisen, för att de här är så bra. Och vill jag ha extra mer drama, nu vill jag sällan ha mer drama än vad jag har på mig idag faktiskt, då tar jag två såna här och klippar ihop. Och jävlar vad kul, älskar Nova fransar. Och i den här så har vi också fått en till sak. Så det var två saker i den här. Och det är Tweezermans mini slant tweezer. Alltså Tweezermans lilla pincett. Och vad älskar jag då? Jo, nu vet inte ens vad jag hade den här. Jag använder den för att sätta på fransarna idag. Älskar Tweezermans pincetter. Några av de absolut bästa på hela marknaden. I love it. Ljuvligt, okej. Okay. Så kul med två saker i en lucka. Det här är en handkräm, tror jag. Det är ifrån L'Occitane, som man aldrig kan uttala. Man uttalar det absolut inte så. Jag har för övrigt beställt de här kalendrarna, men de kommer ju aldrig någon jävla gång. Men de kommer någon gång. Det här är i alla fall L'Occitane, deras handkräm för dry skin. Det är 20% chia i den här. Superdunder, fin, rik handkräm. Som ändå sjunker in förvånansvärt fort. Men riktigt, riktigt ljuvlig. Och den här doftar, jag pratar om det lite då och då, att det finns en del dofter som påminner mig så mycket om min barndom. Och det här är en sån här typisk sån doft. Om ni vet det här rena fräscha krämen bara, som Nivea och Dove tvål och du vet originaldofterna. Den här doftar så på samma sätt och den är ljuvlig. Okej, okay, så kul. Här är något tungt. Det här är en olja. Nux olja. Tror jag. Gillar ni min gissningslek? Hur arga blir det då? Det blir också en del människor arga över. Och fuck yeah, jag borde få pris för att ofta jag rätta. Alltså ha rätt i mitt huvud. Det här är en löjligt bra storlek. Det här är en 30 mil. Den säljs så här. Jag tror att ordinarie storleken är 50 mil. Men ärligt talat, 30 mil kommer räcka i fucking forever. Det här är en dry oil som går till ansikte, kropp, hår. Det ger glans, det mjukgör. Ljuvlig på sommaren och ha på benen. Eller på typ torrfläck. Jag vet inte hur ni brukar bli på sommaren. Men typ mina knän och sånt brukar liksom bli en annan färg. För att de är torra liksom. Typ mot... du vet när man får lite färg och så. Och det här är en sån här produkt som jag har alltid haft i mitt makeup artist kit. Till exempel när man sminkar. Alltså man gör ju så mycket mer som makeup artist på sätt och så. Men när man sminkar till exempel en person som har lite mer pigment i sin hud än vad jag har. Som är mörkare än mig. Då kan man ofta se lite askig ut på kroppen gentemot ansiktet. För att det är så mycket mer återfuktat och fixat. Och då är en sån här olja dröm för att få bort det här lite askiga typ. Det funkar jättebra med typ en body lotion och så också såklart. Men det är så jävla lätt med den här bara. Tjup tjup på en borste eller bara med händerna liksom. Fantastisk produkt. Ska vi ta en liten... Hur arga blir ni nu då? Om jag säger... Ja, det är klart. Ni kan ju inte bli så arga på mig. Jag sitter ju här och öppnar adventskalendrar i oktober. Men jag dricker julmust, ja. Fredrik har dock köpt fel. Nygårdas... Är inte den bästa. Den är god, men inte den bästa. 11. Ifrån Cloud och Glow, som jag också tror är ett svenskt märke, har vi fått deras Gua Sha. Vad fin den var. I sådär, vad heter det? Den är lite iridescent. Är det opal då, eller? Jag kan ingenting om stenar. Det är samma sak som att jag inte kan någonting om stjärntecken, och då blir ni också arga. Men jag kan inte kunna allt. Det här är i alla fall en Gua Sha i lucka nummer 11. Vilken jävla kalender, hörni. I'm very excited. Det här har Meds gjort bra. Och den här kommer sälja slut så jävla fort. Om inte Meds är medveten om det. Ja, det är klart. Det beror ju på vad den kostar. Men jag tror fan att det kommer bli bra så. Älskar inte Maria Åkerberg. Det har vi pratat om 1000 gånger. Men i lucka nummer 12 så har vi fått deras hair therapy. Det gäller en inpackning, tror jag. I don't care. Sorry. 13. Bam bam! Älskling!
Vi har fått Sol de Janeiro Bam Bam Cream. Behöver jag ens prata om den här flera gånger? Jag måste öppna dem alltid då. Behöver jag ens prata mer om Sol de Janeiro och Bam Bam Creamen? Det här är ju en produkt som vi får ganska ofta i kalendrarna. Och I don't mind. Det här är en ljuvlig produkt. Inte bara det att det doftar gott, utan den är en fet kräm som återfuktar som en jävla dröm. Och ja, gillar man det här söta kokos, vanilj, caramel doft, då kommer du ju fan vilja äta det här. Och gör inte det, det låter inte som att det är hälsosamt, men very nice. Okej, okay, I'm so excited. 14! Okej, förlåt. Åh nej, vilken jävla antiklimax hörni. De här jävla gradual tan sprayerna ifrån James Reed. Jag vet att alla älskar de här, men jag fan pallar inte. Jag ska inte när jag säger att det här är också en av de produkterna som jag får drivor av varje år. Och det är liksom bara så roligt alltså. Men det är fint. Alla det här är en hårprodukt i alla fall. Hörni, det är en hårspray eller så. Eller torrschampo kanske. Men som ni förstår så här får jag frågan om ett tag. Jag skiter i den gamla tanken, skiter det. Kolai är Laila Bagges märke. Är det? Det står inte här. Är Kolai Laila Bagges märke? Nej. Jo, nej. Ja, skitsamma. Kolai i alla fall. Det här är deras Styling Dust Dry Shampoo. Jag har aldrig testat någonting från Kolai. Och det är bara någonting med det märket som ger mig lite the ick. Och jag ska säga det, jag har aldrig testat någonting så jag kan inte säga att det är så. Men det är någonting som ger mig lite bara the ick liksom. Och ja, så är det. Ska dock spara den här och testa så att jag kan säga att jag har testat någonting ifrån märket. Alltså vill ni jättegärna att jag testar Kolai så kan jag göra det, men jag har liksom fått lite bilden av att grejerna inte är så bra. Det är aldrig någon som pratar om dem sedan lansering. Och det tycker jag tyder på att grejerna liksom inte håller, eller så. Perhaps I will be wrong. 16. Dermaceutic. Jag ser det på texten. Och... fått en av mina favoritprodukter ifrån Dermaceutic och det är Turnover. Det är en 15% exfolierande AHA, det är alltså glycolic acid exfolierande kräm. Och det här, alltså jag älskar er meds. Det här önskar jag vara i alla kalendrar. Alltså det är upp till er att hålla koll på hur ni använder saker och så, men det här är en produkt som på riktigt kan förstöra er hud om ni inte använder den på ett korrekt sätt. Och här har de skickat med en exakt guide till hur den ska användas. Turnover är en rejuvenerande nattkräm som innehåller 15% glykolsyra. Den stimulerar cellförnyelsen och motverkar rynkor och fina linjer. Passar alla hudtyper men framförallt en mognare, tåligare hud. Har du en känslig hud rekommenderar vi att du testar produkten på en liten yta först och sen börjar använda den max 1-2 kvällar i veckan och öka gradvis. Och om man då har frågor så kan man mejla dem och så. Och jag tycker det här, varningsflaggor på produkter borde vara hella mycket oftare. Jag älskar Turnover, jag rekommenderar, jag pratar om den ofta, men jag rekommenderar den inte jätteofta. För att jag är rädd att folk ska bara, åh jag vill exfoliera, och så drar man på den här 3 kvällar i rad. Då har du sabbat din hudbarriär kanske i flera månader framåt. Så be careful. Men den är helt fantastisk. Om ni är insatt i syror så kommer ni inte ångra er alltså. 17 eller är vi på det? Jajamän, vilken jävla kalender. Här ska vi se vad det är 17. Åh, ifrån det här märket. Ah, jag är så trött på att försöka uttala saker. Nej. Det här märket så har vi fått deras återigen en glycolic acid produkt. Behövde vi få 2 i rad meds. Men det här är deras AHA glycolic peeling gel. Och det är en precis samma typ av produkt som förra då, fast i en gel. Och den är i full storlek. Jag har inte testat den här ifrån, jag har testat lite från märket men inte super mycket. Alltså Jorgobe säger man inte, jag vill bara att ni ska få en bild. Det är ju typ, det känns typ som att J skulle kunna vara ett H. Du vet, lite Spanish.
Men det skulle också kunna vara franskt. Och då har vi gett upp allting. Det står ju dock fan att det är från... Det Var är du tillverkad någonstans? DK? Är det dansk? Nej, det är nog bara distributören, va? Jag vet inte, låt mig vara. Skitkul. Kan inte svara på hur stark den är. Det stod ingen varningsklapp i den, så den kanske är lite mildare än turnover. Men en full storlek. 18, här har vi också flera saker. En hel hög saker har vi i nummer 18. Oh my goodness! Nej! Okej, i lucka nummer 18 så har vi fått ett sånt här testkit, ni vet, med alla maskerna ifrån Peter Thomas Roth. Och de här är ju jättebra tycker jag. Jag har haft flera stycken av de här flera gånger. Gud vad roligt att vi har fått hela kittet. De här kitten går att köpa som ett fullt kit och även i stor storlek givetvis. Det är återfuktande, djuprengörande, lugnande. Är det här... Nu ska vi se, guldmasken ska väl typ illuminate och återfukta tror jag. Och sen är det exfoliering, pumpkin, pumpa, enzym. Och jävla 5 stycken i en. Okej, alltså meds kommer att sparka ner dunn alltså. De bara, ska vi göra en adventskalender så ska vi fan göra det ordentligt. Och det ska ni fan göra alltså. Holly, smålig. Oh, i den här lilla så är det lilla Pixie Glow Tonic. Ni vet att jag älskar den här. Men det här var fan den minsta Glow Tonic jag sett. 15 mil liksom. It's so tiny, mina ögonfransar är större. Åh, gullig, älskar. Älskar, älskar. Men liten. 20. Men alltså det är 25 stycken så vi har fan 5 stycken kvar. Oj, vi har fått en fullstorlek blush ifrån Revolution. Det här är deras fast base blush i färgen peach. Jag förväntade mig faktiskt inget smink i den här kalendern, ska jag säga. Ja, kanske typ en mascara på sin höjd. Men det var ju roligt med fullstorlek. De här krämbranschen är faktiskt riktigt bra. Min favoritsätt att använda dem, för att jag har 3 kanske färger något, är att ta, alltså jag tar svampen och duttar. Jättefina. Väldigt pigmenterade, så var lite försiktiga. 21. Okej, 21. Det är något stort den här. Och det är en varningslapp. Älskar varningslappar. Det vill säga. Ah, inte varningslapp, instruktion. Det här är ett vitt vaselin ifrån Meds egna märke. Och här finns det då en uppmaning. Testa slugging med Meds vaselin. Vad är slugging? Slugging är den senaste trenden inom hudvård. Och i korthet går det ut på att du låser in din hudvård så att den kan arbeta mer effektivt under natten när du sover. Det gör att du vaknar upp med mer återfuktad och med mer glow. Hur gör jag? Använd Meds vaselin som sista steg i din kvällsrutin. Du lägger ett tunt lager över ansiktet innan du går och lägger dig. Exciting. Very nice. Här är också något stort. Spray 22. Okej, jag läskar den här kalendern. Och gud vad roligt när man gör en... Ifrån märket Hjärtligt. Den här har varit med i några, alltså märket har varit med i några kalendrar i år. Det är ett svenskt salongmärke som jobbar väldigt mycket med, alltså det är svenskt tillverkat och det är grönt. Alltså det är inga, allt är kemikalier, men ni förstår vad jag menar, det är inga, jag vet inte om de är eko till och med, eller? Jag tror till och med kanske att de är ekocert, men hur som helst så är det, det här är ett balsamspray som skyddar både färgen och mot UV-strålar. Den har naturligt stärkande peptider, aminosyror och polysaccharider. Jävlar vilket ord. Från växter, reder ut, skyddar och färgbevarar. Kul, med en fullstorlek också. Och nej, lilla Peter Thomas Roth-masken åkte åt fanders. Hej då. 3 luckor kvar för fan. Vilken jävla kalender. 23, nu kommer hudvårdsnördarna och kissar ner sig, hörni. Här har vi då Elixir Cosmeceuticals, som är exemplariskt duktiga på niacinamid. Och ingrediensen niacinamid är ju som bekant en väldigt populär ingrediens som är barriärstärkande, håller huden smidig och hälsosam. Gör att porer upplevs som att de är mindre för att de är smidigare och mer följsamma. Och det här måste vara en av världens mest populära niacinamidprodukter. Det är typ en krämformat eller vad man ska säga. Som hjälper till både med pigmentering, att man får en lyster. Som sagt, alla saker som när huden mår bra så kommer ju alla de där saker fram. Förstår ni? När huden är hälsosam och stärkt liksom. Jävligt nice. Dyr original ska jag säga. 24. Julafton har vi en
Oj! Ifrån... Okej. Ifrån Lenoitz. Jag vet inte om man säger så. Men det är ett influencermärke. Jag har pratat om dem en hel del tidigare. De har... Det här är deras... vad heter det? Silkes... Siden eller silke? Ja, en utav dem i alla fall. Örngott. Och jag har ett sånt här i vitt. Som jag tycker jättemycket om. Jag har spilt rödvin på det dock. Så det är inte så fint. Men det funkar precis som det ska. Det är bara lite stained. Så det är kul att få en ny sån. Åh, okej. Okay. Very exciting. Inte helt billigt heller ska jag säga. Och sen har vi då faktiskt en jävla bonuslucka hörni. Och då undrar vi, vad är den? Det är två stycken saker från Filorga. Och jag har öppnat Filorgas adventskalender på min... Yes! Jag har öppnat Filorgas kalender på min adventskalender, eller på min kanal. Och vi har ju pratat ganska mycket om Filorga, för de brukar vara med mycket. Men här har vi fan fått två rejäla grejer. Det är Time Filler, som är min favoritserie, ifrån Filorga, deras sheetmask. Och sedan har vi fått deras Oxygen Peel, Micro Peeling Lotion. Inte testat, but I'm about to. Oh my goodness, okej. Okay. Med spår. Ett jävligt bra betyg. Svårt att sätta ett fullständigt betyg när man inte vet priset. Men om den här kostar precis runt 1000 lappen. Och runt 1000 lappen menar jag 999 till kanske 1300. Då tycker jag att det här är en löjligt bra kalender. Allt över det så är den bara bra. Men det är lite svårt för mig att avgöra. Jag skulle såklart ha frågat när de frågade om de fick skicka ut den. Men, very exciting. Jag gillar så mycket. Jag kommer spara så mycket från den här kalendern. Vilket i och för sig gör mig så glad. Tack för att ni kikade idag. Älskade för övrigt de här. Om ni handlar, använd jättegärna min reklamlänk. Det betyder så mycket för mig. Tack för att ni kikade på dagens video. Så syns vi igen jättesnart, hoppas jag. Hej då!